Det här webbinariet kommer alltså handla om vad de mest framgångsrika Amazon-säljarna gör annorlunda mot resten. Och vi har en ganska bra uppslutning idag, så medan folk är på väg in så skriv gärna något i chatten eller Q&A. Var sitter ni idag? Kan ni besvara på. Var sitter ni? Så jag ser att ni hör och att Q&A-boxen fungerar. Nu ska vi se. Jönköping, Ekerö, Härnösand, Stockholm, London, Göteborg. Ja men suverän, Trollhättan, Storuman, Göteborg ansluten igen här, Saxnäs. Härligt, Kungsbacka, Stockholm. Ja, bra hörni. Det här funkar bra, Sypen, underbart. Det är några som har lite trevligare destinationer än andra. Det låter varmt och härligt med några av dem. All right hörni, vi kommer, eftersom vi är över tiden, det är fortfarande folk på väg in, så kommer vi köra på. Men agendan idag handlar om: vad gör de mest framgångsrika Amazon-säljarna annorlunda mot resten? Och det kommer också vara en unik möjlighet för dig i Norden som säljer på Amazon. Och vi kommer ha frågor och svar kopplat till det vi går igenom. Och sen kommer vi ha wrap-up och avslut. Och för dig som är ny så kommer jag ta det här väldigt, väldigt kort. För det kommer inte handla om mig, utan det kommer handla om en massa spännande Amazon-kunskap. Carl Helgesson heter jag. Jag har sålt då på Amazon i 11 år och har byggt 5 stycken private labels. Jag har gjort exit på 3 av dem, men har sedan 2017 fokuserat på att hjälpa andra genom våra Amazon-byråer, Ancona Amazon, som vi också lanserade i Sverige 2021. Vi driver komplett Nordisk Amazon-akademi, eller rättare sagt, jag har grundat den. Det är en Amazon-utbildning som går 2 gånger per år, öppnar nu här i slutet på oktober, början på november, så om 2-3 veckor. Har även släppt boken Lyckas på Amazon, och det här är en bok som tar upp mycket av grundfaktorerna du behöver för att lyckas, men också ge exempel på alla mina misslyckanden jag har gjort på Amazon så du inte gör dem, och även såklart mina framgångstips. All right, det var lite om mig för dig som är ny här. Nu ska vi tala om det viktiga och varför du och jag är här idag, och det är att tala om vad som skiljer de framgångsrika Amazon-säljarna från resten. Och varför jag gör det här webbinariet är för att Amanordic, det är alltså Nordens enda event för Amazon-säljare. Det gick av stapeln för ungefär 10 dagar sedan. 6 och 7 oktober, så var det 12 dagar sedan. Och under Amanordic så hade vi här några av världens bästa Amazon-säljare. Några riktigt duktiga tjejer och killar som kom från hela världen. Vi hade talare från Australien och USA och Sydamerika och Baltikum. Och ja, de var från överallt. Och vad jag märkte var att de både sa det rakt ut och ibland mellan raderna vad det är som gör att de säljer så otroligt bra och många andra inte säljer. Och jag ville någonstans belysa det, för jag tycker att de här 9 hörnstenarna egentligen är någonting som är viktigt att alla lär sig, oavsett om du redan säljer på Amazon idag och vill sälja bättre, eller om du inte har börjat sälja på Amazon, så är det här 9 då framgångstips. Och det är från de här duktiga tjejerna och killarna som ni ser här på bilderna från Amanordic, som var ett fantastiskt event by the way. Så missar du det, se till att gå nästa år. Kommer även en repris på Amanordic du kan ta del av digitalt då. Men det intressanta då är frågan egentligen: vad är det eliten av Amazon-säljare har och gör? Vad har de gemensamt och som inte appliceras riktigt av resten av de som säljer på Amazon? Och som jag sa så kommunicerades det här på scenen. Ibland öppet, ibland var det lite inlindat mellan raderna. Och de som kommunicerade där, ja, det var bland annat Mels Terlov. Han har alltså sålt för över 1 miljard euro. Sen han började med sitt relevansarbete. Vi kommer tala lite om relevans idag. Vi hade Egli Radic som har byggt 4 stycken varumärken på Amazon. Gjort faktiskt Baltikums största exit av ett Amazon-varumärke hittills. Vi hade Julia Blinova. Hon har byggt 2 varumärken. Hon fokuserar nu på upphandling och hitta producenter i olika länder. Piers Everley talade också om det här, men kanske mer från ett Amazon aggregatorperspektiv, det vill säga att han har lång erfarenhet av att vara med och förvärva olika Amazon private labels på Amazon. Vi hade Paul Sonnevelt, också varit otroligt duktig på Amazon, men som nu har fokat på att utveckla en software för att öka
lönsamheten på Amazon egentligen. Och sen hade vi Tom och Alex som talade om, nämnde också det här ett par gånger i sin panel de hade. De jobbar egentligen väldigt nära många duktiga Amazon-säljare idag och jobbar med VAT och så vidare. Och så hade vi Jana Krekic som talade mycket om vikten av att anpassa sig. Men alla de här var inne på de här nya områdena som du kommer få beröra sig. Och sen så mig själv då som har byggt fem varumärken som också tar upp det här i viss mån i min budskap då. Så vad vi har gjort här nu, vi har extraherat de här budskapen om vad som skiljer de framgångsrika säljarna från resten. Så du kommer få dem enkelt och pedagogiskt sammanfattat idag. Det är 9 stycken faktorer. Och du kommer också få en unik möjlighet att för dig som nordbo, oavsett om du bor på andra ställen i världen, för nu riktar vi oss till oss som finns i Norden eller har, finns nu någon annanstans, men kommer från Norden, att bli bättre. För vi nordbor ligger ju tyvärr väldigt mycket efter de här duktiga tjejerna och killarna som jag precis gick igenom. Mels och Egle och alla de här. Och det vill vi förändra. Så frågan är innan vi kör igång så jag ser att ni inte sitter och sover. Låter det bra att få ta del av de här faktorerna, de 9 faktorerna som gör att Amazon-eliten säljer mycket mer än alla andra på Amazon? Bra, nu ser jag att ni är vakna och med. Toppen, ja, yes, härligt. Bra, då kör vi. Mycket bra. Och det första då som vi ska tala om, det är att använda Amazons data för att välja produkter på Amazon. Och det här var någonting som kom upp och kanske framför allt diskuterades i panelen där några av Nordens bästa Amazonbyrå byrå deltog. Vi var 6 stycken Amazonbyrå upp och diskuterade. Och en sak som var väldigt tydlig, de som misslyckas på Amazon, ja det är de som bara laddar upp produkter och tror det ska sälja. Man har alltså inte gjort någon research. Amazon idag är otroligt öppen med sin data. Det här ska du nyttja oavsett om du har mängder med produkter redan idag som du vill sälja på Amazon. Eller inte någon produkt alls. För har du mängder med produkter, ja det är ju inte säkert att alla de här mängderna produkterna ska finnas på Amazon. Det kan vara en så pass, någon av produkterna är så pass innovativ att ingen vet om att den finns. Det finns liksom ingen sökbarhet. Går den då kopplat till en indirekt relevant sökord? Kanske. Men gör det inte det, ja men då har den ingen plats på Amazon. Det kan vara att konkurrensen är alldeles för tuff. Det kan vara att det inte finns någon sökbar. Det finns ingen efterfrågan och så vidare. Och det här gäller ju för dig som bär på blank papper. Du kanske inte har en produkt idag. Ja, då ska du ju välja en produkt där du ser att det finns en efterfrågan, där du ser att konkurrensen är låg och där du faktiskt kan ta en position på Amazon. För då kommer det gå bra. Och det är tråkigt att många inte gör den här läxan. De 3 viktigaste punkterna att titta på när du använder Amazons data det är: 1. Finns det en efterfrågan? 2. Hur är försäljningen på de produkter som ligger där? Och hur tuff är konkurrensen? Nu gör jag det här väldigt, väldigt enkelt då, men om vi tittar på den här duschstången, säg att du har en duschstång eller du producerar duschstänger som man hänger sådana här dusch, vad säger man, höll på att säga förkläde, det heter ju inte, men ni vet vad jag menar. Och ni vill sälja det här på Amazon. Ja, då är det ju viktigt att använda Amazons data. Och låt oss då titta på Amazon Tyskland. Ja, här ser vi att 10 980 sökningar i månaden på ett sökord. Nu har vi bara tittat på ett sökord där. Duschstange. Sen finns det säkert ett hundratal sökord kopplat till duschstange. Men ja, 11 000 sökningar i månaden är väldigt trevligt. Det jag tycker är mest intressant här, det är competitors. Det är alltså antalet konkurrenter som indexerar på ordet duschstange. Det är 693 stycken. I min värld är det här en no-brainer att sälja en duschstång på Amazon Tyskland. Varför? Ja, det finns ju knappt någon konkurrens. Jag kan bara ge ett exempel. Vi lanserade i förra veckan ett nordiskt sminkvarumärke på Amazon Tyskland. Ett av deras största sökord som är viktigt för dem har över 100 000 konkurrenter indexerat. Så om du släpper den produkten eller du släpper en duschstång, vad har du minst konkurrens? Såklart duschstången som har 693 konkurrenter på sökordet. Och då tittar man lite på omsättningen. Nu har jag varit lite lat. Jag har tittat bara på sidan 1. Jag gillar att titta på de första 7 sidorna. Men då ser vi att produkterna som rankar på sidan 1 på ordet duschstange per månad
omsätter nästan 800 000 euro, det vill säga över 8 miljoner kronor. Och snittförsäljningen på de här produkterna är 12 500 euro, alltså någonstans 130 000 kronor. Då vet jag att kan jag nå snittet så kommer min duktstång sälja för 130 000 kronor i månaden ungefär. Eller om man då hellre vill ha ett snitt i antal enheter, 417 enheter. Det som vi också brukar titta på såklart, det är snittpriset. För att om min duktstång kostar 10 000 och snittpriset är 35 euro, det är klart att det kommer bli tuffare att sälja den på det sökordet. Då behöver man titta mer på long tail keywords och se hur det påverkar prisbilden och försöka hitta de sökorden där min exklusiva duktstång i guld passar bättre in än för just ordet duschstange. Men har jag en duktstång som ligger där i häraden, lite över, lite under eller gärna precis mitt på, ja, då är det ju klockrent. En annan sak jag tycker är intressant här, det är att titta på snittbetyget. Förut tittade vi väldigt mycket på antalet reviews också. Jag kommer till lite senare i den här webbinariet varför det inte är lika viktigt längre. Men snittreview är viktigt. 4,3, ja, det är ganska lågt. Och säljer du kvalitet, vilket vi ofta gör här i Norden, ja, då vet du att du förmodligen kommer kunna få ett högre snittbetyg och då kommer du kunna slå även snittbetyget. Så tänk på det, att gör din läxa innan du lanserar. Gör rätt från början. Superviktigt. All right. Det här gäller ju även när du ska välja marknadsplats. För när du söker efter duktstång, det kan ju vara som så att Tyskland var väldigt bra. UK, nej, där fanns det inga som vill köpa duktstänger där. Det kanske inte finns samma efterfrågan. Eller så kanske det är en lägre efterfrågan, men istället för 693 konkurrenter på ett av sökorden finns det 10 000. Eller liknande. Så benchmarka även marknadsplatserna på samma sätt. När du väljer vart eller på vilka ställen av Amazons marknadsplatser som du ska börja lansera på. Okej, nummer tre. Sluta vara rädd. Våga lansera på Amazon.com. Vad menar jag med det? Jo, det här framgick av precis nästan alla talare i någon form av kontext på Amazon Nordic. Vilken marknadsplats är störst när det gäller Amazon? Ja, det är i USA, för Amazon har funnits längre där. Exempel. Amazon har mer än 50% av all e-handel i USA. I vissa kategorier har Amazon ännu mer. Till exempel kosttillskott. 77% av alla kosttillskott som handlas online i USA kommer från Amazon. Där är det absolut störst. Många känner att oj, USA ligger långt bort och det är så tuff konkurrens. Och ja, det är långt bort och det är tuff konkurrens. Men det är så mycket mer pengar på Amazon i USA. Och det här med ranking är ju viktigt, att dyka upp på sökorden. Och bara för att ge ett exempel, på Amazon i USA så kan du omsätta väldigt mycket pengar på dina produkter om du ligger på sidan 2 och sidan 3. Det kan du inte på Amazon Tyskland eller UK, utan där är det nödvändigt att ligga på sidan 1. Det är klart att du vill ligga på sidan 1 på Amazon USA också, men det är mycket, mycket svårare. Däremot finns det otroligt mycket mer pengar och det gör att det är okej att inte vara på sidan 1 på Amazon USA. Du kan sälja väldigt, väldigt mycket ändå. Och det här framkom mycket i diskussionerna, i paneldebatterna. Vi hade två stycken paneldiskussioner. Det kom fram väldigt tydligt i båda, tycker jag, att många i Norden tycker det är enklare att börja på Amazon Sverige och Amazon Tyskland och det är närmare och så vidare. Självklart är det det. Det är ett enklare insteg, men våga. Sluta vara rädd. Våga lansera på Amazon.com, för där finns de stora pengarna. Och alla de här private label-säljarna som har lyckats så duktigt som var på scenen. Vi tänker på Egle, jag tänker på Mels och så vidare. De kör ju full fokus på Amazon i USA eftersom det finns otroligt mycket pengar där. Så det är en otroligt viktig faktor. Nummer tre, våga Amazon USA. Den fjärde är att göra Amazon rätt, att göra Amazon som Amazon är. Amazon är sin egen beast. Du kan inte göra som på andra ställen. Om du säljer på Zalando eller eBay eller Fyndiq eller CDON eller på din egen Shopify-butik eller vad du än säljer, du kanske har en produktkatalog. Vad du än och hur du gör idag, det är jättebra. Gör det på de ställena, men gör det inte på Amazon. Du behöver göra Amazon rätt, för att annars kommer du inte sälja. Det är superviktigt att anpassa dig till 100% efter Amazon när det gäller SEO,
Det är inte samma sak som finns på Google. Du ska använda dig av Amazons egen SEO. Detsamma gäller bilder, detsamma gäller sales copy, detsamma i allt du gör ska du anpassa efter Amazon. Det är otroligt viktigt. Fortfarande än idag är det så många som försöker göra Amazon på sitt eget sätt. Du kan inte göra Amazon på ditt eget sätt. Du måste anpassa dig efter hur Amazon fungerar. Så otroligt viktigt. Nummer 5. Dina produktsidor, vilket kallas listings på Amazon-språk, de ska vara det vi kallar perfect listings. Det vill säga att de ska vara byggda ut efter SEO. Du ska ha perfekta bilder som är relevanta. Du ska ha en stark sales copy. Du ska ha A+, gärna A+ premium. Så här ser jag till exempel ett exempel på en perfect listing. Utan du hela tiden jobbar efter de viktigaste sökorden för din produkt. De ska finnas i titeln. De ska finnas i din sales copy. Bilderna är superviktigt. Den här listingen har till exempel bara 6 bilder. Det ska vara 7 bilder, gärna en video. Dina bilder ska vara högkonverterande. De ska funka perfekt i mobil. Majoriteten handlar via mobilen och mobilappen idag. Tänk på det. Också otroligt viktigt att de är relevanta. Vi kommer till det sen. Men det räcker inte. Du behöver också ha en högkonverterande copy. Alltså en sales copy. Där du beskriver dina unique selling points. Där du talar om kundens känslor. Där du vågar stå ut. Och den ska också vara byggd ut efter Amazons SEO. Och anpassad. Janna Kräckert visar du väldigt mycket exempel på vad som händer om du inte anpassar din listing. Amazon-kunden i Tyskland är definitivt olik Amazon-kunden i Frankrike som definitivt är olik Amazon-kunden i USA. Så du måste anpassa dina listings. Du måste försöka jobba med A+ eller A+ premium. Reviewsen är viktiga, framförallt snittreviewsen, och sen såklart kundservicen. Svara på frågorna. Superviktigt. Det här gör de duktiga Amazon-säljarna perfekt. Det behöver du också göra. All right. Vi har talat om det några gånger. Nummer 6. Du måste vara relevant på Amazon. Vad menar jag med relevant? Jag menar att det kunden söker efter. Om jag ska köpa en duschstång och jag söker efter det. Steg ett är ju att jag skriver in duschstange i Tyskland. Och sen kommer det upp ett 50-tal duschstänger. Okej. Vad väljer kunden att klicka på först? Jo, den bilden som är mest relevant. Därför måste du vara relevant. Och hur kan du göra det? Ja, idag finns det tjänster och verktyg för det. Du kan alltså gå ut och fråga Amazon-kunderna. Hej kära Amazon-kund. Jag ska sälja den här duschstången. Och sen så jämför du den med 4-5 av dina största konkurrenter. Och så får du feedback där kunden säger att så här, jag skulle köpa din duschstång därför att. Eller så säger de, jag skulle inte köpa din duschstång därför att. Jag skulle köpa konkurrent B därför att. Den här informationen tar du till dig och så uppdaterar du dina bilder. Du uppdaterar din sales copy. Du kan hitta sweet spotsen för priset, vad kunden är värd att betala. Du kan till och med produktutveckla genom att relevanstesta mot Amazon-kunder innan du lanserar på Amazon. Varför är det så viktigt? Jo, för att om du säkerställer relevansen så du vet att när du lanserar din duschstång på Amazon, då vet du att din duschstångsbild, ditt pris och din copy är mer relevant för Amazon-kunderna än de andra största konkurrenterna du har benchmarkat med. Vad innebär det? Ja, då vet du att din produkt kommer att lyckas på Amazon. Du kommer sälja, du kommer konvertera, du kommer få trafik, du kommer få en hög click-through rate. För du har redan vidimerat det här med Amazon-kunderna. Så det är jätteviktigt att vara relevant på Amazon. Okej. Okay. Nummer 7. Nyttja din honeymoon period på Amazon. Vad innebär det? Vad är en Amazon honeymoon period? Det är alltså Amazons smekmånad. Det är de första 30 dagarna. Man kör ofta 60, men de första 30 är de absolut viktigaste. Det har varit så under många år. Men den honeymoon perioden har förmodligen aldrig varit starkare än nu. Varför? Jo, för att Amazons A9 har svängt och premierar nya produkter. Okej? Okay? Så det innebär att förut när du lanserade din duschstång. Och så ska du lansera den på, nu bara hittar vi på, Amazon USA. Och där finns jättemånga bra duschstänger. Och de har lanserat för 3, 4, 5 år sedan. De har tiotusentals reviews. Förut var det väldigt svårt och tufft att knuffa till dem. Men nu så är det lättare än någonsin att ta din nya duschstång. Du skaffar ett par reviews. Och nu kommer Amazon börja
Visa dig, testa dig. Hur funkar din duschstång jämfört med den här som har 25 000 reviews? Du kommer lättare kunna ranka till toppen på dina viktiga sökord trots att du är ny genom att du triggar ANI under de här 30 dagarna. Det är lättare än någonsin. Men, då kommer men. Om du då inte är relevant, om du inte har gjort din relevanstest innan, ja då kommer ju Amazon säga att ja, men Pelle och Lisas duschstänger med 25 och 30 000 reviews som har funnits här sedan 2018. De är mer relevanta än Kalles reviewstång, eller förlåt, duschstång som kom in här nu med 2 reviews. Okej, då kommer du ju tappa, så då har du ju liksom tappat din honeymoon-period. Men skulle du däremot då vara mer relevant och vinna då kunden när Amazon testar din duschstång mot de här toppsäljande duschstängerna. Det är så Amazon gör nu för att snabbt kunna få upp nya produkter. Är du då mer relevant och du kan sno kunder så att säga från de här etablerade, ja, då kommer du ranka otroligt bra på Amazon med din nya produkt på ett helt annat sätt än vad man har kunnat tidigare. Och en annan sak som visar på det, det är att som du vet tidigare har Amazon visat, ja men den här produkten har 87 000 reviews och 4,5. Den här produkten har 35 000 reviews. Det är klart att det blir väldigt tufft för dig att komma in med din duschstång som har en review eller 3 reviews och du bygger sakta. Nu börjar Amazon visa mer procent. Så här många procent femstjärnor har den här produkten. Snittbetyget är och så vidare istället för antal reviews. Ytterligare tecken som gör att det är lättare för dig att lansera en ny produkt på Amazon. Och det här är ju jättebra för dig som inte har börjat sälja än och inte har en produkt. Men också för dig som finns på Amazon. För du kan faktiskt stimulera en ny honeymoon-period genom att lansera en variant på din befintliga produkt till exempel. Eller såklart lansera en ny produkt. Otroligt viktigt, nummer 7, att nyttja din honeymoon-period på Amazon. Din smekmånad de första 30 dagarna. Och hur gör du då? Ja, du måste ju såklart stimulera ANI under de här 30 dagarna. Relevansen har vi talat om. Vad innebär stimulera? Jo, ANI triggas väldigt mycket på relevans som vi har talat om. Men går igång på organisk trafik, går igång på extern trafik. Amazon belönar dig jättemycket för extern trafik idag. Konvertering, annonser. Så ju mer olika, vad ska man säga, anfallsvinklar du kan ha på din listing som du lanserat på Amazon, desto snabbare kommer du ranka till toppen. Desto mer kommer Amazon ge dig juice. Vad säger man på juice? Vad säger man på svenska? Alltså du kommer få raketbränsle på ett annat sätt. Ju mer vinklar du har för att trigga Amazons ANI. Så genom att du driver lite extern trafik, du kanske har några influencers, du kanske har lite vänner och bekanta som köper produkter. Du sätter på Amazons olika annonser. Du gör allt du kan och ökar det här gradvis. Då kommer du pusha dig till toppen, så länge du är relevant såklart. Otroligt viktigt, ta tillvara på det. Nummer 8. Säkerställ dina marginaler ner på SKU-nivå. Det här var väldigt krångligt förr, hörni. När jag började mina första varumärken på Amazon, mina private labels, så kunde jag ju såklart se att min business gjorde vinst. För annars vill jag ju inte ha en business. Och jag kunde se att okay, nu var det inte en jättebra månad. Nu måste jag skruva på annonsspenden eller jag måste förhandla med min leverantör eller jag måste få ner frakten till Amazon, vad det nu kunde vara. Det var väldigt, väldigt krångligt att komma ner på SKU-nivå för det var så otroligt mycket rapporter som skulle tas ner från Amazon. Idag finns det verktyg för att se vinsten ner på SKU-nivå, ner per produkt. Det här är ju såklart jätteviktigt. För om vi, nu hittar vi på, du har 10 produkter idag. Du säljer på 9 av Amazons marknadsplatser. Det var ganska krångligt att ta reda på exakt vinst eller förlust per SKU. Det kan du få på sekunden idag. Det här ska du ju nyttja, men nummer 1, det handlar ju såklart om att göra det innan lansering. Det här var också något som dryftades på scenen på Amazon Nordic. Det är väldigt många som lanserar på Amazon idag som inte har gjort hemläxan. Och sen så, oj, nu har vi sålt på Amazon ett år och vi har gått minus 200 000. Där ska du inte vara. Så 1, gör hemläxan innan. Där kan du ganska lätt göra idag med de verktyg som finns. Amazon har sin egen Amazon FBA Calculator. Du kan bara googla Amazon FBA kalkylator så kommer den komma upp. Där kan du stoppa in
Du kan stoppa in din cost of goods, alltså vad kostar det att producera din produkt, vad kostar din förpackning, vad kostar det att skicka den till Amazon. Där stoppar du också in din produkts dimension och vikt och Amazon räknar ut sina kostnader och sen så ser du det priset du har tänkt sälja för och vad du får i slutändan. Jätteviktigt att göra den läxan innan du lanserar. Det är väldigt många än idag som bara för glatta livet lanserar på Amazon utan en tanke på att kolla om det är lönsamt innan. Och är det så att jag når inte den här marginalen på 25% där jag vill vara på Amazon. Ja, men då kanske du ska fundera på att höja priset. Vad innebär det? Och hur kan du stå dig mot konkurrensen med höjd pris? Allt det här behöver du testa innan du lanserar. Men gör det. Det är så pass lätt idag. Sen såklart, fortsätt optimera när du är live för ökad lönsamhet. Och det kan du göra med olika verktyg som finns. När den här reprisen går ut så kommer jag skicka de här olika verktygen också om du är intresserad. Men det gör ju att du kan se att ja, min duschstång säljer jättebra i Tyskland och jag gör jättefin vinst. Men i UK, vad sjuttsingen, här är jag ju liksom 3% minus den här veckan. Varför? Ah, de har legat för länge på lagret eller annonskostnaden har gått upp eller det ena med det tredje, det kanske var returer och så vidare. Saker du hela tiden kan optimera för att öka din lönsamhet på Amazon. Gör det kontinuerligt. För ju mer vinst du gör på Amazon, desto gladare blir du. Och desto gladare blir jag, för jag vill ju att du ska lyckas på Amazon. Och den nionde och sista faktorn som är superviktig, som kom fram så många gånger under Amma Nordic. Att Amazon handlar inte bara om att göra allt rätt. Det handlar om att omge sig med rätt människor. Och det här kom fram så otroligt många gånger. För det är som så att sälja på Amazon, det kan vara väldigt ensamt. Det kan vara svårt att hitta lösningar på de problemen man har. Det är svårt att hitta hjälp överhuvudtaget. Och jag vet, sedan mina egna 11 år, hur frustrerande det kan vara att sälja på Amazon. Speciellt om man inte har någon att luta sig mot. Och det är svårt, nästan till omöjligt ska jag säga, att ligga längst fram i hacks och kunskap. Och den största framgångsfaktorn som kom fram då, det var då att ha rätt människor vid sin sida. Rätt människor som har kompetens och som hjälper med kompetens. Och som hjälper med de senaste hacksen, senaste taktikerna, senaste strategierna. Som har erfarenhet, som har drivenhet. Superviktigt. Och de människorna träffar man i det som kallas för masterminds. Masterminds för många i Norden är ett nytt begrepp. Men det talades mycket om det på scenen på Amma Nordic. Och det är otroligt viktigt. Vad är då en mastermind? Jo, det är en grupp av människor. Någonstans inom samma nisch. Sälja på Amazon till exempel. Som har samma mål. Man vill bli framgångsrik på Amazon. Vad gör de då? Jo, de utbyter erfarenheter i en mastermind-grupp. Man hjälper varandra. Man testar nya möjligheter. Man testar features. Man testar hacks tillsammans. Man utvärderar tillsammans. Man lär sig och sen går man hem och optimerar sin egen Amazon-business. Och ännu viktigare, man sätter mål tillsammans. Vi vill här i gruppen att alla i vår mastermind-grupp ska öka försäljningen med 25% nästa månad. Hur gör vi tillsammans för att alla vi ska öka 25%? Och sen håller man varandra ansvarig och ser till att allt implementeras. Det här, mina vänner, är otroligt framgångsrikt. Och det är faktiskt så att få dela sin Amazon-resa med likasinnade i en grupp, det kan vara skillnad på misslyckande och framgång på Amazon. Det är otroligt viktigt. Och här är ett av mina exempel. Och jag berättar det här på scenen på Amma Nordic också. Min erfarenhet är, mitt första mastermind som jag åkte på, det var en mastermind, jag tror vi var 30-40 deltagare, det var på Aruba. Då hade jag bara en produkt på Amazon. Den produkten, det var ett kosttillskott. Den omsatte $7,000 i månaden. Helt okej, tycker jag. Tycker jag då i alla fall. För att ha lanserat på Amazon, var ganska ny och sådär. Sen åkte jag på den här masterminden. Och här fick jag lära mig massa saker. Jag öppnade upp helt transparent. För man skrev ett NDA, alltså ett non-disclosure agreement. Nu tappar jag ordet på svenska. Men det är alltså ett dokument som gör att gör att jag faktiskt kan dela med mig av min Amazon-business utan att de stjäl mina idéer eller snor och så vidare. För att här är vi tillsammans. Och det finns såklart ett vite om jag nu skulle använda det här, om någon använder detta mot mig till exempel. Och det gör att man är trygg i att öppna upp sin Amazon-business. Det gjorde jag. Och sen satt jag där i mitten. Och sen hade vi alla de här superduktiga hjärnorna som gav mig feedback. Jag lärde mig nya hacks. Vi satte mål tillsammans att vi skulle 5xa businessarna inom 30 dagar.
Okej, det låter ganska galet. Men så här hände då efter 30 dagar. Jag 10x-ade den här produkten. Så från 7000 dollar i månaden som jag sålt några månader så fick jag upp den till 70 000 dollar i månaden. Och därefter fortsatte jag öka med just den produkten och sen släppte jag mer produkter. Och det är tack vare det jag lärde mig i just masterminden. Och det är faktiskt så att jag kan lätt säga med handen på hjärtat att den enskilt viktigaste faktorn för min framgång på Amazon, det är relationer och den kunskap jag har fått i olika mastermindgrupper och just att vi har hållit varandra i handen för att lyckas bättre. Några av dem som var på scenen idag, varför kom de till Amman Nordic från hela världen? Jo, för att jag har lärt känna dem i mastermindgrupper. Det Mels talar om idag och hans verktyg Intellivis som gör att du kan relevanstesta. Det har jag haft tillgång till i över 2 år, eller 1,5 år, innan det kom ut på marknaden. Det är det här, de här fördelarna du får i en mastermindgrupp. Och hittills så har det inte funnits någon mastermindgrupp för Amazon-säljare i Norden, tills nu. Och vi tog det här beslutet precis innan Amman Nordic att lansera Amman Nordic Ahead. Amazon is challenging, constantly changing, and the competition increases for every day. You are facing obstacles, problems, and issues that can be hard to solve by yourself. It is easy to get behind. At the same time, Amazon is a huge opportunity, with an ever-increasing demand and probably the best solution in the world to sell online globally. And you don't have to do the Amazon journey alone. Great things in business are never done by one person, they're done by a team of people. Get together with other driven, experienced, and innovative Amazon sellers. Get help with your challenges, contribute with your knowledge, find out new avenues to succeed on Amazon together. Enhance your edge on Amazon with other Amazon sellers and experts in great environments and good food. Build relations with like-minded people where you share the same goal of succeeding on Amazon. Have instant connection with the members of your tribe. Help and get help immediately. Get ahead with Amazon knowledge. Get ahead with solutions on Amazon challenges. Get ahead with your Amazon sales. Get ahead of your competitors. Get ahead with Amman Nordic Ahead. Ahead såklart står ju för att du ska vara ahead. Du ska ligga före dina konkurrenter. Du ska ligga före de andra Amazon-säljarna. Det är därför vi har skapat Amman Nordic Ahead. Och Amman Nordic Ahead är helt unik för oss i Norden. Det har inte funnits något liknande. Det finns inget liknande. Det är en grupp där några av de bästa Amazon-säljarna i Norden möts för att hjälpa varandra att bli bättre tillsammans som en enad grupp. Även om vi kanske är konkurrenter. Kommer vara erfarenhetsutbyte. Det handlar om att dela med sig, att öppna upp. Jag till exempel kommer ju ta med mig några av mina kundcases från en Amazon och visa på success stories. Men också säga att, hej, hörni, mastermindgruppen, den här kunden går det åt pipsvängen med på grund av detta. Vad gör vi? Och sen kommer någon säga att, ja men du, jag hade det problemet och vi gjorde så här. Det gör att man hjälper varandra, man utvecklar varandra, man skapar framgång tillsammans. Och man sätter mål som vi håller varandra under luppen att se till att implementera. Fysiskt då, vad innebär det? Ja, vi kommer alltså träffas fysiskt 3 till 4 gånger per år. Det kommer vara ungefär ett 48 timmars event, alltså två hela dagar. Det här innebär att vi kommer anpassa de här eventen. Amman Nordic går som bekant i Värnamo. Det kommer inte Amman Nordic Ahead att göra. Vi kommer anpassa oss efter gruppens medlemmar. Så är det så att majoriteten, de finns i södra Sverige och i Danmark. Ja, då kanske det blir Malmö och Köpenhamn majoriteten av de här 3-4 gångerna. Är det västkusten, ja då kanske det blir Göteborg. Det kanske blir Varberg. Det kan vara Stockholm och så vidare. Utan vi kommer anpassa det. Och är det liksom ett segment så att hälften är i södra Sverige och hälften är i Stockholm, då får vi dela upp det så. Men vi kommer anpassa det så gott vi kan så att det blir så nära för majoriteten. När vi möts så är det såklart för att hjälpa varandra, för att lära varandra, för att utvecklas. Det handlar ju också om att skapa relation. Så valet vi har av ställen, det kommer vara väldigt trevliga ställen vi träffas på. Det kommer vara god mat
och det kommer vara goda viner. Vi kommer ha det trevligt tillsammans. För det ska man inte glömma, att en mastermindgrupp, de jag har varit med i, det här blir ju mina vänner. Ja visst, vi kanske är konkurrenter med någon av produkterna på Amazon, men det spelar ju ingen roll. Vi blir vänner och tillsammans blir vi bättre. Vi kommer såklart, det är inte bara att man träffas 3-4 gånger per år, vi kommer ha en direkt kommunikation i vår mastermindgrupp för att hjälpa varandra mellan träffarna. För att snabbt, direkt, pang, mitt konto är nedstängt, vad gör jag? Och så svarar Lisa, åh, jag gjorde så här, eller använd den här kontakten, använd min account manager, eller vad det nu kan vara. Det handlar såklart om att när vi kör på en mina så ska våra vänner i gruppen direkt kunna hjälpa oss. Eller vi gör en fantastisk grej. Vi kommer på en helt ny strategi och pang, den gav frukt direkt. Och jag kan inte vänta hålla mig för att berätta det här, för att det här ser du till fönster som är nu. Då kommunicerar vi det i gruppen så att alla kan implementera direkt. Vi kommer också ha månatliga webinars. Och det är för att hela tiden utvecklas. För att hela tiden se till att vi lyckas bättre. För hela tiden följa upp att vi håller målbilden vi har bestämt tillsammans på våra masterminds. Att vi implementerar det vi har lovat. Det kommer vara olika ämnen vid varje månad i webbinars också. Just i utbildande syfte. Sen är det här en ytterligare fördel som vi är ganska ensamma om. Generellt när det gäller masterminds för Amazon-säljare globalt. Och det är att till varje träff så kommer vi bjuda in någon eller några av de bästa i världen att vara med på vår fysiska träff. Varför? Jo, för då kommer vi få några från Amazons toppsäljarelit, supersäljare, att träffa oss, att vara med oss på masterminden, att dela med sig av sina framgångsstrategier, av sina hacks. Och dessutom så vill vi såklart att de ska inte bara vara där och glänsa för oss. De ska ju lära oss, utveckla oss, träna oss live på vår mastermind. Och så här är det. På vår första mastermind som kommer vara i december. Vi håller på att sätta datum just nu, 2 dagar i december. Så kommer Sam Cassidy och Tim McKenzie att vara med. De kommer dela med sig om sina Amazon-strategier. Varför är de med? Ja, de sista åren har de sålt för över 2,5 miljard via Amazons annonser. De är otroligt duktiga, men det finns en anledning att jag har valt dem här. Dels att vi har lärt känna varandra i den här typen av situationer. Men jag har gjort en del due diligence för olika venture capital, alltså olika riskkapitalbolag i norra Europa som har köpt Amazon Private Labels. Och 3 av de här affärerna så noterade jag att annonserna var bland de bästa annonserna jag sett. Det var extrema resultat från ett vinstperspektiv. Och de hade fortfarande kunnat ranka produkterna med annonserna. Och alla de här 3 tillfällena så var det Sam och Tim som hade skött annonserna. Så jag hörde av mig till dem direkt. Vi måste hitta på någonting. Kan ni komma till Amman Nordic och tala om strategierna? Den ena skulle på bröllop, Tim kom och var med, men det utmynnade sig istället att de är lite mer bekväma med att dela med sig av sina strategier och sina hacks, hur de skapar så otroligt framgångsrika annonser i ett mer slutet forum. Därför kommer de vara med på första mötet för Amman Nordic Ahead och presentera, så du kommer kunna lära dig de här strategierna. Och de här ska jag säga, de här 2 killarna ska jag säga, det är bland de bästa i världen när det gäller Amazon-annonser av det jag har upplevt under mina 11 år på Amazon. Så det du lär dig här, alltså det kommer vara värt så mycket för dig, oavsett om du är en enskild företagare eller om du jobbar på ett stort företag och har hand om Amazon-businessen, om du är en Amazon-konsult eller om du är på en Amazon-byrå. För det du lär dig vad de kommer dela med sig av, det kommer ge dig extremt mycket. Vi har börjat implementera väldigt mycket av deras strategier på Rancon Amazon med fantastiska resultat. Då är ju såklart frågan som du kanske ställer dig som lyssnar på det här. Är Amman Nordic Ahead för alla? Passar den dig? Så här är det, att jag måste tyvärr göra dig besviken att Amman Nordic Ahead är inte för alla. Och det finns en anledning. Nummer 1, du behöver vara live på Amazon och sälja. Du behöver ha erfarenhet av att sälja på Amazon. Skapa resultat och så vidare. Det är jätteviktigt. Varför? Jo, för att
den här gruppen är ju för att vi alla ska lyckas bättre och vi behöver ha en form av miniminivå. Så är du inte där än, ja, då kanske Amma Nordica Head är något för dig i framtiden. Är du där, då ska du definitivt fundera på att vara med av Amma Nordica Head, för det kommer ge dig så otroligt mycket fördelar. Och en fråga jag vet kommer ofta när det talas om mastermind. Men tänk om mina konkurrenter är med Amma Nordica Head. Jag säljer den här duschstången, men nu ser jag ju att Lisa, min största konkurrent, och hennes duschstänger är med Amma Nordica Head. Det kanske är ett konkurrerande varumärke, eller du är kanske Amazon-konsult eller en Amazon-byrå, så ser du att, ja men vad sjutton, den byrån och den konsulten är med. Så här är det, nummer ett, det är bara bra. Det är bara bra. Varför? Jo, för tänk så här, när du säljer en produkt på Amazon, en duschstång, hur många andra duschstänger eller säljare konkurrerar mot som säljer liknande produkter? Det är tusentals i många fall. Det kan vara tiotusentals. Det kan vara hundratusentals. Om din konkurrent och du är där, det spelar ingen roll vem av er som är ett av två på Amazon. Ni kommer tjäna ungefär lika mycket pengar ändå. Samma sak gäller konsulter och byråer. För vi vill ju alla en sak. Vi vill hjälpa våra kunder. Och vi vill att fler kunder i branschen lyckas. Kan vi då samverka för att skapa bättre resultat för respektive kund? Det vill säga att Rancone Amazons kunder lyckas bättre. Och nu bara hittar jag på det här. Jag slänger ut med några namn. Amcell och Dash och Cellwave och IG Agencies kunder lyckas bättre. Ja, det hjälper hela branschen. Så att var inte rädd för det här med konkurrensen överhuvudtaget. Sen är det så här också. Vi kommer skriva NDA. Non-disclosure agreement. Det innebär en säkerhet för dig att veta att nu kommer jag berätta om min Amazon-business här. Jag ska kunna öppna upp och visa mitt Seller Central för mig eller för min kund och veta att okej, Pelle, Lisa och Kalle, de kommer inte sno de här idéerna och börja konkurrera med min duschstång och göra en likadan duschstång från min leverantör. Utan det vi lär oss, det stannar i gruppen. Såklart tar du med dig det hem till din business, till din Amazon-business, oavsett om du är en enskild säljare, private label, du är ett varumärke eller du är en Amazon-konsult eller byrå. Det här du lär dig ska du implementera i din business. Men det säkerställer att du inte går ut och konkurrerar eller hittar på något helt annat då, mot oss som är med i gruppen. Så det är en trygghet för allihopa. Så hur kan jag ansöka då? Väldigt enkelt. Du går in på amanordic.com/ahead. Amanordic.com/ahead. Vad innebär det då? Ja, såklart nummer ett så måste du ansöka. Är du en person som är live på Amazon, du vill vara före dina konkurrenter, ja då ska du definitivt ansöka. Du behöver besvara enkäten. Här ställs det lite frågor om din Amazon-erfarenhet, din omsättning på Amazon, din personlighet. Personligheten är såklart viktig. Vi vill ha med folk som delar med sig, är transparenta och vill hjälpa. Vi kommer utvärdera de här ansökningarna. Vi väljer ut de främsta. Och om du klarar den här gallringen från enkäten så blir du inbjuden till en digital intervju. Så det här har vi redan börjat med, för vi fick folk som ansökte på Amma Nordic. Så gå in på amanordic.com/ahead och skriv in din ansökan. Sen är det så att du kommer inte se och höra så mycket om Amma Nordic Ahead. Vi kommer skicka något mejl till. Sen kommer vi inte göra det. Varför? Ja, för att det här är ingen grupp för alla. Så enkelt är det. Vi vill ha de som verkligen vill lyckas på Amazon. Vi behöver inte marknadsföra för att få de människorna. Så vi kommer inte göra det heller. Och sen är det så att det är viktigt. Det är en fördel att komma in i början, för enda sättet i framtiden att bli medlem, det kommer vara genom personliga inbjudan från någon av gruppens medlemmar. Så är du med, blir du medlem nu i Amma Nordic Ahead, och sen vet du att ja, men Lisa är superduktig på Amazon, då kan du i framtiden bjuda in henne till gruppen. Så hon också blir medlem. Men man kommer inte kunna söka utifrån. Varför? För att vi vill ha en grupp av likasinnade människor som har sitt fokus och lyckas på Amazon, som vill bli bättre på Amazon, som är transparenta, som vill dela med sig, som vill hjälpa till, som vill att vi alla ska lyckas. Och det är ett sätt för att säkerställa det. Som funkar väldigt bra i de olika mastermind som är med runt om i världen. Så frågan du beställer dig då såklart, det är, kommer du att riskera att hamna efter på Amazon i all som händer med Amazon? Amazon förändras ständigt. Och det är därför du behöver en mastermind-grupp där alla är på bollen, så att du också är på bollen direkt. Eller vill du ligga steget före, det vill säga head på Amazon?
Är det det du vill, då ska du gå in direkt på ammanordi.com/ahead och ansöka. All right, det var dagens webbinar. Så nu tänker jag plocka lite frågor och svar. Och jag har fått in en från Erik här. Vilka multiplar kan man förvänta sig närmast en FBA private label-bolag? Och då får du rätta mig om och säga inte fel här, men då utgår jag från Erik att du undrar vilken multipel kan du förvänta dig om du säljer ditt private label till en aggregator? Det har varit ganska bra tidigare. Mina exits har varit någonstans mellan 3,5 upp till nästan 5 gånger årliga vinsten. Just nu, det som har hänt är att aggregatorbranschen går lite på knäna. Varför? Jo, för att under då själva pandemin så blåstes otroligt många Amazon Private Label upp. För det gick så otroligt bra på Amazon. Man kunde inte gå i affärerna, så alla handlade ju på Amazon. Amazon levererade ju på några timmar i storstäderna. Det var ju otroligt bra. Det gör att många aggregatorer gick in och har mega köpt bolag. Men sen då så har ju pandemin tagit slut. Siffrorna har blivit mer normala. Så då blev det ju övervärderingar på dem de köpte. Så därför är de väldigt restriktiva. Och Piers Everley på Ammanordic, han talade mycket om det här. Så där, Erik, ska du se reprisen på Ammanordic sen som kom ut om några dagar. Och kolla in då Piers Everley som talar om det här. Men det gör att just nu så är det ganska låga värderingar. Det kanske är runt 2-3 gånger den årliga vinsten om du har ett bra bolag då. Men rådet från både Piers och från Eggle som var på scenen nämnde, jag tror även Mels nämnde det, det är att lägg 2024 på att bygga ditt private label och sälj det 2025. För då kommer det börja vara tillbaks mot de här vanliga nivåerna. Där du kan få, jag har några som faktiskt har fått uppåt 6 gånger den årliga vinsten och någon på 7. Nu är det lite ytterligheter då. Det var faktiskt innan pandemin också. Så att det går att få om du gör det väldigt bra. Vad du behöver om du lyssnar då på reprisen. Ja, det är några saker jag kan ta. Det är att du ska sikta på minst 20% marginal på alla dina produkter på Amazon. Och också försöka ha en ständig tillväxt då. Så ökad tillväxt kontinuerligt och hålla en bra lönsamhet, så kommer du kunna få bra betalt. En annan fråga man brukar få, hur lång tid tar det då? Ja, i snitt brukar det ta för att du ska kunna få bra pengar. De vill gärna att du kommer upp någonstans runt $1 million omsättning och mer. Det brukar ta någonstans från att man startar ett private label på Amazon till att man kan göra en fin exit, någonstans 18-24 månader. Så det här kan ju gå väldigt, väldigt snabbt. Det är det som jag tycker är häftigt med Amazon. Många av mina Amazon-säljarkollegor, framförallt i USA, har satt det här i system. De kallar det för att flippa Amazon Private Labels. Det vill säga att de startar en Amazon Private Label. De säljer den för pengarna, startar de 2 nya varumärken. Säljer de för pengarna, startar de 3 eller 4 varumärken. Och sen kommer de till en position där de faktiskt inte behöver göra något mer sen. Det har flera vänner som har sålt bolag för hundratals miljoner dollar. Min affärspartner Rancon Amazon i USA, han har byggt och sålt 12 stycken private labels på Amazon. Alexander, otroligt duktig. Och han har faktiskt lämnat Amazon-branschen nu eftersom han har gjort så bra pengar på det. Så att han är i faktiskt oljebranschen och i fastighetsbranschen nu då. All right, ska vi se om vi har några mer frågor. Här har vi ett antal. Dag säger information om annonser skulle vara jättebra. Vill annonsera men känner mig osäker. Där Dag har ju, för jag vet att du är live. Så att du ska definitivt ansöka till Ahead. Det som Tim och Sam lär ut när det gäller annonser. Det är alltså, jag tycker att jag alltid varit duktig på annonser. Men det de lär ut är en helt annan nivå, helt annan dimension. Och jag vet ju att du går KNA också, så där har du grunden. Så se färdigt KNA, gör färdigt KNA med alla annonserna Dag. Följ det, för där har du en väldigt bra grund. Det sättet vi lär ut i komplett nordiska Amazon-akademi, det kommer ge dig bra resultat. Skulle du lyckas komma in i Ahead, Amanordic Ahead, vara med i masterminden, den nivån blir såklart flera dimensioner högre då med det Tim och Sam kommer lära ut. Alex säger, tjena, hittar inte Eddie i Facebookgruppen som har anteckningar från Hot Seat, kan du be honom skicka dem? Jag tror faktiskt att Eddie var med idag, kanske han inte var, jag tyckte jag såg honom. Jag ser till att du får anteckningarna. Camilla säger, bör man inte ha ett registrerat företag i USA innan man lanserar där, även registrerat varumärke? Nej, du behöver definitivt inte ha ett registrerat företag i USA.
Det går jättebra med det du har idag. Så det du gör då, det är att du går in i ditt Seller Central och sen väljer du att lägga till en marknad. Du väljer att lägga till USA. I och med att du redan är registrerad så är den processen mycket enklare. Så du ska alltså inte, här gör många ett fel, gå in på Amazon, på sell.amazon.com och ska starta ett nytt konto. Det ska du inte, utan du jobbar från ditt befintliga konto. Och sen så öppnar du upp i USA. För jag vet att du har ett befintligt konto, Camilla. Så det gör du inifrån det. Sen är det så här. Okej, vad är då fördelarna att ha registrerat företag i USA? Jag skulle säga att framförallt egentligen så handlar det väl om ditt endgame. Det är inte lika viktigt idag som det var för några år sedan. Och vad jag menar med det är att om du bygger ett varumärke för att sälja det varumärket. Så den största poolen av köpare av ett varumärke som har fokus på Amazon. Det finns i USA. Vad är då fördelen med det? Jo, det är att i USA så finns det en organisation som heter SBA. Alltså inte FBA som är Amazons fulfillment, utan SBA, Small Business Association. Vad Small Business Association gör, det är att när du som företag, entreprenör eller privatperson vill förvärva ett annat företag, då kan de funda, alltså låna ut pengar till det köpet, upp till 4 miljoner dollar, alltså upp till ungefär då i dagens valuta 45 miljoner, till 90%. 90%, det innebär att din risk när du köper bolag i USA upp till den summan är väldigt liten. Du riskar alltså 10%. Men då är kravet att ditt varumärke är ditt företag är registrerat i USA och att du betalar din skatt i USA. Den läxan lärde jag mig dyrt när jag sålde mitt första private label som då på den tiden var registrerat i Sverige. Jag hade ett jättebra kosttillskottsvarumärke. Jag hade 75 köpare redo att buda. När då det framgick att det var ett svenskt bolag så tappade jag nästan alla. Jag hade bara 8 kvar sen. Så det lärde jag mig den hårda vägen. Och sen de andra private label jag byggde upp och sålde av var i USA. Registrerade i USA, jag betalade skatt i USA etc. Och då hade jag mycket större pool av köpare. Och då får du också budgivning, vilket är viktigt då. Men det är inget krav överhuvudtaget att ha ett amerikanskt bolag när du säljer i USA. Vi kan säga här, en fördel med LLC är också att du enkelt och relativt billigt kan teckna en försäkring vid Amazon. Helt rätt. Du behöver liability försäkring när du säljer i USA. Det är väldigt, väldigt lätt att göra det med ett amerikanskt bolag i USA. Det är ett par knapptryck bort och det är billigt också. Sen finns det lite tjänster som kommer ut nu som riktar sig mot europeer. Vi kommer faktiskt ha ett webbinar med en av dem. Vi försöker synka tiden de är runt och presentera det här. Det är en fantastiskt billig lösning på liabilityförsäkring från $29 i månaden. Som är kopplat till ditt Seller Central där du inte överbetalar så många försäkringar. Utan det är kopplat till din omsättning på Amazon. Och där styrs din månatliga kostnad för försäkringen. Men bra input från dig, Mikael. Camilla säger vidare. Om man startar nu då och samtidigt startar företag som tar x antal månader, kan flytta in produkter dit då? Jag är inte säker på att jag förstår frågan. Om du startar nu på Amazon USA antar jag, samtidigt startar ett företag som tar x antal månader. Okej, ett LLC, om man vill starta ett LLC, tar mindre än 24 timmar eller runt 24 timmar med rätt kontakter. Så är du sugen på det, skicka med dig ett mail till karl@karlhelgesson.com, alltså karl@karlhelgesson.com, så gör jag en introduktion. Det första bolaget jag startade så använde jag vanliga advokater. Det kostade mig nästan $3,000. Nu har vi hittat i Wyoming några som bara jobbar med det här. Wyoming är väldigt bra därför att det är väldigt enkelt för oss som icke-amerikaner att starta företag där. Det andra är att det är ingen insyn från omvärlden vem som äger bolaget. Plus att de är väldigt billiga. Det är det enda de gör och systematiserat det här. Det kostar några $100 att starta det här, ett LLC, och du får det på 24 timmar. Så att när det gäller Amazon USA, återigen, för att mer besvara din fråga när det gäller att skicka produkter och så vidare. Det enklaste sättet för dig idag, det är att öppna ditt Seller Central. Öppna USA-kontot där och skicka produkter och börja sälja. Är det så att du vill ha ett annat bolag, du vill ha ett amerikanskt bolag i USA, ja, då hade jag förmodligen startat ett LLC i Wyoming på 24 timmar. När det är klart så hade jag öppnat upp ditt konto på Seller Central i USA och kört på två separata istället.
För det kommer bli väldigt krångligt om, eller krångligare ska jag säga, om du öppnar upp från ditt svenska bolag och sen vill du flytta ditt Seller Central i USA till ditt amerikanska bolag. Där har den en process som är lite mer knepig. Mycket enklare idag. Jag kan säga att de bolag jag har sålt på Amazon och hjälpt till att sälja var jättekrångligt att byta konton. Om ni har sett det idag så finns det till och med en knapp i Seller Central som heter Transfer Seller Account. Så det är mycket enklare idag. Men jag råder ändå på det förstnämnda scenariot. All right, jag tror att frågorna är slut och jag tror också att ja, vi har 3 minuters marginal så vi har klarat det här ganska bra. Det här kommer komma ut i en repris för dig som vill se om de här 9 framgångsfaktorerna som de duktigaste säljarna i världen är så otroligt hårda på att fixa till och ha rätt från början. Se till att du gör det också. Och tänk på det, är du live på Amazon och vill vara med i en grupp som ständigt ser till att ligga längst fram, oavsett om du är private label, oavsett om du jobbar på ett stort varumärke, om du är konsult eller du jobbar på en Amazonbyrå. Skicka in en ansökan på amanordic.com/ahead. Intervjuerna börjar nästa vecka. Vi kommer stänga ner det. Vi kommer hålla en liten team, en liten intim och bra grupp för att vi alla ska framgångsrikt lyckas på Amazon. Så tänk på det, amanordic.com/ahead. Ja, jag önskar er alla en fortsatt trevlig dag. Tack så mycket för det här webbinariet. Tack för alla bra frågor. Tack för att ni lyssnade. Se nu till att implementera det som ni har lärt er här idag. Det är 9 enkla faktorer, men det är faktorer som majoriteten där ute inte gör rätt. Nu vet du vad du ska göra. Implementera det. Tänk på det, och vi talar om det på konferensen också. Du blir inspirerad, du får alla tipsen, men så många gör inget av dem. Vad händer då, tror du? Ja, du hamnar ju ännu mer i bakvattnet och blir ännu mer frustrerad för du visste vad du skulle göra, men du gjorde det inte. Samtidigt som några av dina konkurrenter gör alla eller delar av detta. Hamna inte där, utan implementera och ta dig till större framgång på Amazon. All right, jag önskar dig en trevlig dag. Ha det så bra. Hej då.